Då var skolveckans sista prov över. Bäst med flest rätt och snabbast tid var Hermansson. Driver du med mig? Vilket betyder att Hermansson och Emelie också är låsta och är mina i kvällens parsarmoni! Jag trodde jag var helt klippt alltså. Ja, det är det. Då lägger jag till fittexpert på mitt fucking CV, mannen. Det är helt sjukt alltså. Fittmästare, alltså när folk får se mitt CV, jag kommer få vilket jävla jobb jag vill. Alltså det är totalt jävla överlägset att ha fittmästare på CV:et. Och ja, jag är snart uppe på E-types-nivå, så jag jobbar på det och det ser just ut alltså. Att Hermansson blev Paracels fittmästare var ju väldigt chockerande med tanke på vad han sa innan, vad han gjorde för han. Men ja, det var väl kul för honom.